tror inte att jag vet inte riktigt var jag är någonstans, men det är jävla jobbigt att spåra hela tiden. Här är det slut. Jag vill komma ner levande också. Kom. Jag vände med bara 100 höjdmeter kvar till toppen. 20 minuter senare var stormen över mig. Hade jag fortsatt hade jag inte klarat mig ner. Det var nästan omöjligt att hitta mitt läger. Jag var helt slut. Efter ytterligare en natt på över 8000 meter tvingade jag mig att gå ner till läger 2 och kunde äntligen efter 12 timmar få vatten. Okej, ni stannar kvar i kamp 2 i natt då, kom. Ja, det finns ingen möjlighet att röra sig mer än 5 meter, vill säga, till vatten. Kom. Okej, har du käk och sånt där så du klarar dig, kom. Ja, det är lugnt. Jag har inte vågat titta på fötterna ännu. Jag käkade adalat i morse mot förfrysning. Fingrarna är okej. Jag håller just på en fruktsoppa. Kom. Oh. Jag har känsel i alla tår. Tack, höger makt och fred. Blå säckar längs vägen påminner mig om att det var rätt att vända, men det kändes bittert. Vägen till baslägret verkade oändlig, trots att jag valt den snabbare och säkrare vägen genom isfallet. Ibland kommer till en sån här punkt man är så trött som man liksom skiter i vad som händer med. Nästan farligt alltså.